Sparpodden denna vecka gästas av Joakim Olsson, vd på Aktiespararna. Och vi djupdyker ner i aktiespararna som medlemsorganisation. Vad har man betytt under historien? Vilka är de stora slagen man har utkämpat? Det blir lite uppdragsanalys och bolagsbevakning och en hel del aktienörderi. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden, ny vecka. Här sitter jag med Joakim Olsson, vd på Aktiespararna. Välkommen hit! Tack så mycket! Och Aktiespararna är ju någonting vi ska prata om ganska mycket här. Det är ju liksom den här medlemsorganisationen som du driver, som jag själv har ett bakgrund, en bakgrund i och är aktiv i och som vi båda brinner för ganska mycket. Ja, absolut. Får man nog säga. Absolut Men jag, jag, jag tänker, Vi började bara så här samtalet precis innan och pratade opinionsbildning. Och, och Jag tänker att där i kan vi nog börja, för det ligger lite i din bakgrund. Opinionsbildande, eller hur? Ja, så är det. ju. Jag har väl egentligen hela mitt liv jobbat i gränslandet mellan näringsliv, organisationer och politik med att påverka olika former av beslut som berör många av de som jag har företrätt i olika roller. Antingen som... PR-konsult och betald lobbyist en gång i tiden eller ledarskribent eller företrädare för organisationer, medlemsorganisationer. Och medlemsorganisationer, är liksom aktiespararna faller inom den där kategorin men dessförinnan var det villägarna, skattebetalarna Ja, jag var några år på Skattebetalarna. Innan var jag några fler år på villägarna. Arbetade med fastighetsskatten bland annat där och elpriserna. Och även en bakgrund inom den inte alls så kända organisationen. Och det är ju evigheter nu, men något som heter Värnpliktsrådet en gång i tiden också som jobbade för höjd ersättning för landets värnpliktiga soldater. Det var en, en, en jättefråga. Det gick inte så bra. Nej. Okay. Men och Då måste jag nästan ställa frågan. Hur kommer du in på opinionsbildning? Vad var det det som gjorde det så intressant för dig? Nej, men jag har alltid haft ett engagemang i, i, i vissa frågor. Frihet för människor, möjligheten att påverka och forma våra egna liv. Möjligheten också att skapa ett eget kapital och, och liksom ha en trygghet i att man har haft möjlighet att Både spara och, och lägga undan så att man är fri den dagen man är inte är nöjd med arbetsgivaren eller man vill separera från sin partner. eller vad det nu kan vara. Och då, då har politiken ursprungligen varit eh, vägen för mig att arbeta med det engagemanget. Och sedan har jag, har jag rört mig bort från politiken och in i i lobbyistens värld ja. eller numera <laughs> i organisationens värld. Ja. Men det är ju samma, det är samma grundfrågor hela tiden. Det började att det förändras lite grann. när jag var på skattebetalarna så var det lägre skatter för att skapa det där utrymmet för dig att spara lite mer pengar. Och Nu brukar jag säga att nu jobbar jag med andra sidan av myntet, nämligen att de pengar du får behålla ska du få så bra utveckling på som möjligt mm. så att du lyckas bygga upp det där kapitalet. Ett aktiesparande, så att säga. Ett aktie och fondsparande. och fondsparande. Eller pensionssparande också. Ja, eller spara krona. Eller spara krona. Man kan lägga undan lite mer. Ja. Men eh, jag måste ändå bara... Så här, lobbyist, det är ett laddat ord för mig. Ja. Negativt sådant, är det det för dig också? Nej. det Är inte det Är det Nej. ett positivt laddat ord för dig? Eller är det, ett neutralt laddat det är ett ord? neutralt ord, eller i vissa avseenden tycker jag det är ett positivt. ord för att Vi har folkvalda politiker som sitter där för att fatta genomtänkta beslut. Välgrundade, välutredda. Ja. Men för att vårt utredningssystem ska fungera och för att politikerna ska få så komplett beslutsunderlag som möjligt så behövs det aktörer som ger dem det underlaget. Som känner till hur det är för, för småsparare eller för personer som betalar hög skatt för ett hus som inte ger någon inkomst. och Där man kan hjälpa till att komplettera grunden för de politiska besluten så att de blir så bra som möjligt. Sen är det alltid så att det finns opinionsbildare, lobbyister, påtryckare på olika sidor av, av ja. en sakfråga. Vilket gör att jag tror att vi hade, hade i många fall haft mindre välgrundade beslut om vi inte hade haft synliga lobbyister. Ja, men man kan väl säga att lobbyistens eller opinionsbildarens funktion blir att bidra med insikter från verkligheten för pol politikern. Ja, det så att säga. är en viktig del. Ja. Och, och ibland också bidra med, med statistiskt underlag och, ja, ja. och liknande som kanske utredningsväsendet inte har uppmärksammat eller klarat av att ta fram. Ja. Nej, men, men verkligen. Och, och jag menar, eh, eh, det här är ju en viktig funktion för aktiespararna och har ju varit sen grunden. egentligen. Det var ju kanske där också i, i det sammanhanget aktiespararna en gång grundades. Man ville börja införa skatt på eh, aktie, vill minnas att det var aktieavkastningen det det, efter långt tag. Ja, jag, jag kommer inte heller ihåg exakt. Men, men det var en skatterelaterad fråga ja. som ja. gjorde att eh, det var ett par personer som som tog kontakt med varandra och undrade ska vi inte starta en, en organisation som företräder eh, de mindre aktieägarna, eh, eller flertalet aktieägare eh, och gemensamt försöker att påverka förutsättningarna för långsiktigt sparande eh, och investeringar i aktier. Och Det var, det var startskottet. Och, och Det är ju det här man har gjort eh, väldigt bra. genom åren. Det finns ju många exempel där aktiespararna har varit den starka rösten för privatpersonen eller privatspararen. Eh, generellt sett så är det ju ofta eh, någon, några individer som sitter med mer kapital som har mer inflytande i bolag eh, och genom historien har gjort det på bekostnad av privatsparare eller flertalet aktiesparare. Mm. Och där har ju aktiespararna varit en otroligt viktig funktion för oss privatpersoner. Man kan ta många av de här Volvo-affärerna genom åren. Norge-affären som man satte stopp för på 70-talet. Eh, Renault-affären på 90-talet, eh, i samband med Fermenta på 80-talet. Så att Aktiespararna har ju varit där, varit lite av en nagel i ögat på eh, ledning, eh, styrelser och, och så vidare för att se till att privatpersonens frågor lyfts också. Det är väl en ganska fair beskrivning av aktiespararna? Ja, det tycker jag. Det gläder mig att du kan din ja. historia som styrelseföreträdare. Eh, men, ja. men det är ju det är helt korrekt att vi har gjort skillnad i ett antal frågor där de mindre aktieägarna, minoritetsintresset har stått emot majoritetsägarna och där vi genom att gå tillsammans och, och arbeta för, för den linje som har gynnat de mindre investerarna har lyckats påverka. Men det är inte bara det, är inte bara det perspektivet, de, alltså minoritetsintresset mot majoritetsägarna. Ofta, man ska ju komma ihåg det också att ofta är det ett gemensamt intresse. Men det finns ju situationer där, där den här Skillnaden har blivit uppenbar och där organisationen har gjort skillnad. Men vi har också arbetat genom åren med att påverka de politiska besluten. Så att det inte bara på bolagsstämmorna och inför bolagsstämmorna som aktiespararna har varit en viktig röst. Utan ISK-konton till exempel ja. är ju någonting som ursprungligen kommer från en idé som aktiespararna lanserade. Ja. Och har varit en framgångssaga sen 2012 när ISK lanserades. Ja, i allra högsta grad. By far idag det mest använda kontot för sparande. och Av rimlig anledning, för det är enkelt, det är låg skatt och det är liksom väldigt folkligt. Ja, tyvärr mindre förmånligt idag än ja. vad det var när det lanserades. Men där har vi en uppgift att fylla, att fortsätta lyfta fram villkoren för detta sparande. Den största fördelen idag är ju att det är så enkelt för mig som som investerare. Jag slipper sitta där med deklarationsbilagorna och skriva ner varje, varje köp och varje avyttring jag har gjort. Ja, Det går enkelt. Schablonbeskattning. Ja. Nej, men, så, okay, så det är inte bara opinion mot företagen, så liksom för aktieägarnas intresse utan också för sparandet, även för fondsparande. jag menar eh, Passiva eh, fonder. Eller aktiv-passiva fonder har ju också om man varit ute och... Det var ju en jättestor fråga för ja. oss. Eh, Spelbank Robur var det väl som vi hade en, en batalj med. Ja. Eh, där Det var alldeles uppenbart att de hade, hade fonder som marknadsfördes som aktiva men som egentligen i praktiken bara följde ett index. Eh, du har hela PPM-frågan och det fria, fria fondvalet i, i pensionssystemet som en annan fråga vi har, har varit på. Men jag, jag måste samtidigt, nu när du säger bolagen mot aktiespararna så, så upplever ju inte jag att det har varit speciellt ofta. Utan Nästan alltid så är det ju så att vi i grunden har samma intresse. Vi vill ha bra villkor för svenskt näringsliv. Eh, och Det förenar oss alla. Ja. Därför att det är det som är grunden för att du också ska kunna få en bra avkastning på ditt investerade kapital. Ja, ja Verkligen. Men sen finns det ju alltid de här enskilda exemplen där eh, stora majoritetsägare har skott sig på mindre. Eh, ta Leo-affärerna Leo till exempel. Då. Eh, nu var ju det säkert 80 eller 90-talet. någon gång, Jag minns inte. Men, men där var det ju i alla fall att man... Eh, Gjorde nya emissioner fick köpa nya aktier mycket billigare. Någon ägare fick göra det. Vilket ledde fram till att vi fick en ny lag på plats. Ja. Mm. Ja. Vilket gör att nu måste emissioner säkerställas på en bolagsstämma ja. där alla aktieägare får vara med och rösta. Mm. Det kommer ju fortfarande vara så att majoritetsägarna bestämmer och kan ge mandatet till styrelsen och ändå i praktiken genomföra mm. eh, riktade emissioner. Mm. Men det är väldigt mycket mer transparent nu. Och väldigt, väldigt tydligt för alla aktieägare. Ja, och, och När en fråga måste upp på bolagsstämman så, så skapas det helt andra möjligheter att ja. påverka den frågan, även om själva eh, röstnings inflytandet är begränsat, men du får möjlighet att få medier att uppmärksamma dig inför en bolagsstämma. Ja. Du får möjlighet till en diskussion och debatt inför stämman också, vilket gör att eh, det är ju inte sällan som det påverkar bolaget och att man kanske modifierar ett förslag som man har tänkt lägga fram. Ja. Och jag tänker, det är en viktig roll för aktiespararna än idag, den här bolagsbevakningen. Mm. Men, men hur funkar det, ta ett år som 2020, där vi har varit digitala. Där många av bolagsstämmorna har ju till och med fått ställa om. Man har ju tillfälligt tillåtit poströstningar med mera. Men vad är bara din första reflektion över året som har varit? För nu stänger vi ju snart 2020. Har aktiespararna kunnat vara tillräckligt med i, i, i debatten och liksom styra det här? Och Sen tänker jag att vi ska gå in lite på 2021 och framåt. Eh, vad finns det för farhågor? Men om vi börjar med liksom 2020. Vad, vad är en ja, reflektion av bolagsstämmorna? Jag skulle vilja backa tillbaka ett par år och, och, och konstatera att vi för några år sedan började titta på bolagsstämmorna som, som institution och, och konstaterade att väldigt många mindre eh, aktieägare, vill ta del av den informationen som vd-föredrag och liknande eh, ges på på själva bolagsstämman. Vill ha möjlighet att utöva sitt inflytande men har inte de praktiska möjligheterna därför att bolagsstämman ligger klockan 14 på en tisdag eh, i Stockholm nästan alltid Medan du har aktieägare som är spridda över hela landet. De har sina arbeten. Det är liksom praktiskt omöjligt att utöva sin formella rösträtt. Och då ledde det fram till att vi började lyfta något som vi kallar för, kallar för hybridstämmor. Eller att digitalisera bolagsstämmorna mer än vad det har varit tidigare. Jag tror Avanza, eh, <laughs> kommer jag väl inte nämna i den här <laughs> sändningen. Ja, det är helt okej. Det är helt okej. Eh, men de har ju ja. sänt sina bolagsstämmer digitalt eh, Verkligen i det under syftet. många år. Eh, och Det har gjort att många fler aktieägare haft möjlighet att följa den mm. bolagsstämman. Eh, vi har sett i, på den amerikanska marknaden och i Storbritannien att detta också har varit mycket mer vanligt förekommande än i Sverige. Och Jag har svårt att se varför man inte ska göra bolagsstämman så tillgänglig som möjligt för, dessa, för bolagets aktieägare. Så den frågan började vi driva. Bo digitalisera bolagsstämmorna, genomför hybridstämmor. och hade ganska mycket dialog med, med en del av de större företagen kring detta. Och Sen kom corona. Eh, och Alla fysiska bolagsstämmer i princip upphör att existera. En del har genomfört dem, men med väldigt kraftfulla restriktioner och ett väldigt avbantat program och där vd har suttit i någon studio på annan ort och hållit sitt föredrag, i bästa fall. I, i, i sämsta fall så har det varit inspelat föredrag där det inte har funnits möjlighet att ställa frågor. Men en del bolag har faktiskt genomfört såna här hybridstämmer. H&M gjorde det på ett föredömligt sätt den senaste bolagsstämman. Och jag tror att följden av corona och att fler har fått upp ögonen för att man kan ha hybridstämmor gör att vi framöver kommer att se en väldigt stark sån utveckling. Ja. Och Det är bra, därför att det blir ett alternativ till det som vi har sett den här våren med postomröstningar inför bolagsstämmorna. Där det är helt omöjligt att föra fram ett alternativt förslag eh, som skulle annars kunna ha fått eh, gehör på stämman. Och inte heller går att ha den dialogen mellan aktieägare och bolagsledning eh, där man ställer frågor och förstår och får inblick i verksamheten på ett annat ja. sätt. Ja. Så att, Min poäng är någonstans att vårt arbete har i ännu större utsträckning handlat om att skapa hybridstämmor som följd av den situation vi har sett. den här våren. Ja. och Jag gillar verkligen den utvecklingen. Man får ju komma ihåg att bolagsstämman är ju den absolut viktigaste träffpunkten för aktieägare. Det är det högst beslutsfattande organet. Det är där man sätter styrelsen. Du beslutar om vinstfördelning. Det här är ju vitala saker som man kanske... Ta lite för givet ibland, eller kanske landa lite i skymundan. Mm. I praktiken så är det ju ofta så att det finns en majoritetsägare. Den kanske inte är en person, ibland är den tre eller fem. Men Det finns ju ofta ett, ett tydligt majoritetsägande. Och det är klart att Får man igenom har man majoriteten av rösterna så kan man besluta ganska mycket. Men likväl är det ju viktigt för oss privatsparare, som kanske inte har majoriteten ändå vara med i debatten, höra hur bolaget utvecklar sig. Och, och Vi kan fortfarande säga ifrån, vi kan samla oss och tillsammans ändå bli en ganska stark röst och påverka. Mm. Aktiespararna ta, är ju knutpunkten liksom i det. Ta Swedbank för ett år sedan ja. eh, och, och, och den skandalen som briserade eh, med att man hade vilselett marknaden och att man hade oerhört mycket mer problem med penningtvätt än vad man försökte att få det att framstå som. Där hade ju vi möjlighet att inför den bolagsstämman lägga fram förslag om en särskild granskare, till exempel, och lyfta debatten på ett helt annat sätt mm. än om det hade varit en, en postal stämma där, där det inte fanns någon mötesplats där du inte kunde framföra din kritik. Där det inte fanns ett extra stort medialt intresse inför det här eventet som en bolagsstämma ändå är. Ja. Så att Bolagsstämmorna har, har, är, är betydelsefulla, ja. men vi måste göra dem tillgängliga för fler. Verkligen. Och, och där är ju, ju hybridstämmor en bra möjlighet. Uh, oavsett om vi nu kommer att ha corona eller inte framöver så kommer vi bo i ett avlångt land där alla inte har möjlighet att ta sig till Stockholm uh, under arbetstid. Mm. Så att vi ändå kan vara delaktiga digitalt. Jag, jag ser också fram emot det här. och H&M ska verkligen lyftas som ett bra exempel som genomförde det. Och det. Det kommer väl Nordnet att göra också? Jag hoppas det. Nu det ligger inte det i mitt beslut, mm. men, men jag ska göra mitt i alla fall för att och, lyfta det. Uh, jag hälsar från Joakim då, Jättebra. givetvis, mm. så att vi får till det. <clears throat> vi ska ju in på börsen då, så då får man ju hoppas att mm. vi framöver är det mer digitala. Det är ju ändå där vi springer ur. Mm. Men det jag ville komma till var har vi sett den förändringen? Då? För H&M är ju liksom startskottet. Och, och verkligen gjorde det hybrid Men det är ju ganska få, ändå sett till det totala antalet bolagsstämmer som genomförs, som gjorde det hybrid i år. Har... Nej, det har inte varit tillräckligt många. Men Nej. det har varit många som har tittat på det och det är många ja. som har eh, gjort varianter. Alltså där, ska, du, ska du kalla det för en hybridstämma så ska du också ha möjligheten att rösta från där du tar del av stämman. Det steget är inte många som har tagit, men många har livesänt stämman betyder fler än tidigare. Och, och många har publicerat den i dess helhet på sina respektive hemsidor i efterhand. Men Rom byggdes tyvärr inte på en dag och det gör inte den här förändringen heller. Nej, Men, aktiespararna men går, kommer att... Men det går fortare tack vare corona. Ja, men Det får vi tacka för. Det är för. Väl det enda positiva med corona. Ja, <laughs> ja, faktiskt. Och vi vet att aktiespararna kommer att vara där och slåss för det här också. Absolut. Men om, om vi blickar in i 2021 och framåt. då, eh, för Viktiga frågor att ta upp på den här bolagsstämman. Eh, det som aktiespararna ofta lyfter, det är ju dels också det här vi var inne lite på med riktade emissioner. Det är ju en sån sak man framför allt märker bland de mindre bolagen, att man kanske lite slentrianmässigt ger lite för mycket mandat till styrelsen ja, bemyndig. utan att ifrå, bemyndigande, utan att ifrågasätta vad är syftet och på vem kommer det här ske en utspädning eller en bekostnad? Såna frågor är ju jätteviktiga och, och det är sånt som kanske inte jag som privatperson alltid är påläst nog i alla bolag att liksom driva eller har möjlighet att gå på de här stämmorna och driva frågor. Där finns ju ett Aktiespararna som tar den, eh, tar den rösten mm. för oss privatpersoner. Nej, men det, det är ju korrekt och jag hoppas att det är så det uppfattas för det är det vi verkligen anstränger oss för att göra. Och... Vi brukar besöka 400 bolagsstämmor eh, varje år i, under normala tider. Eh, jag tror vi ligger på 150-200 bolagsstämmor under den här coronasäsongen. Eh, du nämner en fråga som vi ofta lyfter, framförallt i de mindre bolagen mm. nämligen det slentrianmässiga bemyndigandet till, från stämman till styrelsen. Att att agera ganska fritt. En annan fråga vi har varit på och, och, och lyft i många sammanhang, det är ju alltså att vi vill ha styrelseledamöter som verkligen har tid att engagera sig i den styrelse de sitter och inte har 20 olika uppdrag. Hållbarhetsfrågan har varit en sån ja. fråga som också har varit viktig för oss, där, där hållbarhet för oss det senaste året kanske i första hand då har varit det här med Alltså compliance, penningtvätt, mm. regelverket men där hållbarhetsfrågan ju har rört på sig under, under många år och vi har varit en del av det. Men den förändras ju i takt med ja, ja. att allt fler bolag blir hållbara. Ur ett grönt perspektiv så blir det andra hållbarhetsfrågor. Och, och När man är inne på det här med att ha tid och lägga engagemang för sin styrelse. Det, det hänger ju lite också ihop med jämställdhetsfrågan. Det är ju fortfarande en överrepresentation män. Mm. Eh, och och det, liksom, Definitivt finns det någonting man behöver jobba för att förändra. Mm. Men vi har också en överrepresentation av få människor. Alltså det är väldigt eh, många, få styrelseproffs som sitter i väldigt många styrelser. Mm. Där hade nog säkert näringslivet gynnats av att fler Naturligt då kanske juniorare hade kommit in. Men liksom, eh, så att vi får fler styrelserepresentanter med fler olika typer av bakgrund infallsvinklar för att bidra till styrelseperspektivet. Nej, men absolut. Det är, ju, alltså det är ju En grundförutsättning för en fungerande styrelse är ju att styrelsen har just olika kompetenser och olika infallsvinklar. Men det ska ju samtidigt vara relevanta infallsvinklar för just det bolaget. Och, och, så att jag, jag tycker, när, när man kommer in i den här kvoteringsdebatten där, där tar jag nog ändå och bromsar lite grann och säger att det är oerhört viktigt att man arbetar aktivt på att söka en styrelse som, som lever upp till de här kriterierna. Men det får inte vara så att vi ska tvinga fram den utvecklingen för då är jag rädd att vi får en situation där styrelsens kompetens inte blir tillräckligt bra. Eh, och, och så det här är ett arbete som kräver lite tålamod och där jag tycker att vi har sett en, ändå en positiv utveckling genom åren. Och sen vet jag att många tycker att det går för långsamt. Men vi måste också ha respekt för, för vilket mandat man sitter på i styrelsen också, inte minst. Men vi ser hur fler personer med, med invandrarbakgrund kommer in. Vi ser hur, hur vi över tid har fått fler kvinnor. Eh, och, och det tror jag hänger ihop väldigt mycket också med det arbete som har gjorts på vd och ledningsnivå, alltså den operativa nivån i bolagen. Att man är mer medveten om att lyfta upp talangfulla personer och ge dem en plattform som gör att de sen kan utvecklas vidare mot styrelsearbete så småningom. Ja. I mean, det, det är lite samma där. Rom byggdes inte på en dag. Det tar tid. Ibland frustrerande att det tar väldigt lång tid. Men... Och, och, och Det som jag tror framförallt att många glömmer bort i den här diskussionen ja. det är ju valberedningens betydelse. Alltså är det någonstans man borde fokusera på att du ska ha en mer representativ grupp så är det ju valberedningen. Ja. De måste ju ha... Så att säga, ytorna som gör det möjligt för dem att rekrytera personer som har den relevanta eh, bakgrunden. Ja. Och där, där brister det för ofta. Det gör det definitivt. Och, och det, är, det här är också en sån viktig punkt där aktiesparare har varit med och bidragit genom åren. Eh, utformningen av ägarstyrningen. Mm. Det här är sådana saker som vi idag har ganska för givet att ja men det finns en styrelse och valberedningen ger förslag inför en bolagsstämma på vilka som ska sitta där. Idag liksom har vi de här processerna, men, men det har inte alltid varit en självklarhet. Det ska man komma ihåg att det är först 2005, eller om det var 2006 som vi fick den liksom svenska koden för bolagsstyrning mm. där man definierade hur liksom valberedningsarbetet och liknande skulle gå till. Det är ganska, eh, ganska nytt. Men aktieägarna har egentligen drivit såna här frågor betydligt mycket betydligt längre tillbaka. Man hade redan under 90-talet den här ägarstyrningspolicyn. Mm. Där man verkligen, för, för då fanns det inte det här tydliga valberedningsarbetet som numera är en självklarhet och superviktigt. Mm. Och behöver utvecklas än mer då för att det ska bli ännu mer representativt för aktieägarna. Men liksom, Saker tar lite tid. Och Ibland behöver man uppskatta processen vi ändå har eh, gått igenom och, och det framsteg vi har gjort. Men, men också vara medveten om att det finns mer att hämta. Nej, men Så är det ju. Och det, jag vet från, från min bakgrund som lobbyist så brukar man säga att det, det tar fyra år att föra upp en fråga på dagordningen och sen ytterligare fyra år att få till beslutet. <laughs> eh, och, <laughs> och, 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 ibland så, så tar det längre tid, eh, men det är ingen tvekan om att vi har haft en, en positiv utveckling inom både Ägarstyrningsfrågor och regelverket där och, och representationen i styrelsen. och så Så vidare. Så att det har skett väldigt många viktiga ja. skulle säga, steg på vägen. Det här är inte de allra sexigaste delarna av aktiesparandet, men likväl <laughs> viktiga. Jag menar Det är processer och det formaliga, men, men de det är grundbultarna och förutsättningar för näringslivet. Ja, nej men Det här är ju vad väldigt många som inte är medlemmar i Aktiespararna förknippar oss som organisation med. För det är det här man ser lite granna i det mediala flödet när vi är ute och är kritiska mot något enskilt bolag för att någonting de har gjort eller inte gjort. Men, men Aktiespararna är mycket, mycket mer än så. Det är det verkligen. Det är mycket medlemsvärde. Det finns en tidning. Det eh, finns en redaktion som följer vad som händer i näringslivet och, och delar analyser och, och så vidare. Och jag tänker Vi kan hoppa in lite på just analysspåret. Det har varit en sån liten eh, diskuterande fråga eh, här de senaste veckorna. Uppdragsanalys. Mm. Mm. Som aktiesparare, alltså jag då som privatperson som köper aktier eh, antingen så kan jag göra min analys själv sitta och fundera på om jag tror på det här bolaget och om jag är väl medveten om vad de sysslar med. och tror på framtidsprognoserna. Eller så kan jag ta del av analyser. Eh, och en analys kan ju antingen komma organiskt. Att ett bolag har analytiker som följer dem och, och ger analyser. Tyvärr är ofta de bara för institutionella placerare. Alltså Det är bankerna och finansinstituten som har sina egna analytiker som de sen då ger analyser till sina kunder. Mm. En del av dem finns faktiskt tillgängliga. Eller man kan åtminstone komma åt lite riktkurser och så vidare. Men, men de djupdykande analyserna är ganska svåra att få tag på. Sen finns det uppdragsanalys. Och Det här är ju analys som är beställd av ett noterat bolag. Ja, tjänsten, med tjänsten, själva analysen. Ja, tjänsten, analysen. Då betalar man för att en analytiker ska ge en analys. på sitt bolag, Aktiespararna är ju en av många som driver den här typen av verksamhet. jag vi är en av de större eh, också. Eh, och, och Vi har väl ett 70-tal betalande kunder inom, inom det affärsområdet, Uppdragsanalys. Idag, som vi och då är det 70 noterade bolag? 70 noterade ja. bolag, Precis. Ja. Som vi driver inom, inom varumärket Analysguiden. Eh, och, och, ja, men du är inne på det. Det, finns ju, det. det finns ju ofta missuppfattningar om vad det här är för typ av verksamhet. Men ja. Men vi skulle ju aldrig tumma på vårt oberoende och, och liksom äventyra vårt varumärke genom att låta bolagen påverka vad analytiken kommer fram till för slutsats. Utan vi har anställda mm. eh, analytiker och analytiker knutna till oss som, som håller integriteten högt eh, och som gör sin analys eh, av bolaget när bolaget väl har blivit eh, betalande kund hos oss. Och Då gör de den analysen självständigt, och på samma sätt som alla andra analytiker. gör Har man tillträde till kvartalsrapporter och vd-intervjuer så använder man den kunskap man får för att göra sin bild av marknaden. och de långsiktiga förutsättningarna för bolaget. Men det är inte så att det enskilda bolaget kan påverka analysen. även om det finns Tyvärr då kanske en och annan mindre aktör på marknaden som inte är lika noggrann. Men de allra flesta som arbetar med uppdragsanalys har ungefär samma policy som vi. Det vill säga det ska vara oberoende analyser som ger investeraren ett mer komplett beslutsunderlag. Ja. Men det finns ju ändå en uppenbar intressekonflikt. Mm. Alltså, det är ju någon som har betalt för att få en analys om man bara ser statistiskt så finns det ju väldigt många fler köprekommendationer än vad det finns säljrekommendationer. Det är svårt att behålla en kund om man nu säger att den här aktien är en kraftig sälj. Mm. Vi ser den som väldigt övervärderad. Mm. Så att Eh, då kanske det blir så istället att man får framhäva riskerna och säga att här är potentiella triggers eh, men att kanske då undvika från att ge riktkurser med mera. Utan lyfta fram eh, liksom för och nackdelar. Nej men och, och det, det ska man naturligtvis ja. göra. I en bra analys så lyfter man fram för och nackdelar. annars ja. är det något fel på analysen. Eh, vi, jag menar, ja, det finns en sån där intressekonflikt men, men den hanterar vi i alla fall genom att vi är väldigt tydliga med bolaget. att eh, ni, ni får det som står här ni får en oberoende analys, ni får inte en köpt analys med en viss riktkurs. Eh, och, och då sållar du nog för det mesta bort de bolag som har det intresset eh, redan i köptillfället. Eh, ja. Jag kan inte säga att alla gör så, men vi agerar på det sättet. Det andra är att när sen själva analysen är gjord så har bolaget möjlighet att hindra en publicering. Så är det en säljrek så kanske bolaget hindrar publiceringen. Men de kan aldrig påverka innehållet i ja. själva analysen ja. som betalande kund. Nej, uh, men alltså att... Tillbaka till intressekonflikter. Det kanske viktigaste att påpeka är ju för oss läsare av analysen, vara medveten jo. om att det kan finnas intressekonflikter och ha det i bakhuvudet. Ingen ska ju någonsin bara köpa rakt av på grund av en analys. utan har det som ett Nej. beslutsstöd av många. Ja, och det var så självklart, så jag ja. sa det inte, så men du är Nej. helt rätt. och det det. är jättebra att du säger det. Men så är det ju även när en redaktion ja. gör ja. en analys för sina läsare. Att Du ska förhålla dig kritiskt till den analysen också. Ja. Och Se den som ett sätt att få mer kunskap om bolaget innan du själv landar i vilken vilken slutsats du gör om det här bolagets framtid. Ja, Affärsvärlden eller aktiespararen, ja. ni har ju egna analyser också av det slaget. Mm. Att och det, och det gäller ju även när man läser på forum eller på Instagram. eller vart det nu än är vart Att alltid fundera två och tre gånger innan man bara direkt klickar köp eller sälj. Finns det någonting ja. som tyder på att det här har andra intressen bakom? Ja. Eh, och Finns det någonting som den här analytikern inte fäster tillräckligt stor uppmärksamhet på? Det, det är två självklara frågor. Ja, Verkligen. Jag själv bara... Det är ganska tacksamt att få någon annan som har tagit fram siffror, ger en lite underlag. Det är därför jag är en ganska frekvent läsare av analyser, både uppdragsanalyser och redaktionernas analyser. För att dels bara få en inblick i bolagen. Nu är jag för att jag tycker att det är väldigt kul och det är spännande att följa bolag. Det är långt ifrån alla av de där som man faktiskt sen gör transaktioner i. Men om jag nu gör det, då kommer jag definitivt liksom se eh, själv studera siffrorna, själv studera rapporter, årsredovisning innan man fattar det där slutliga liksom, investeringsbeslutet. Nej, men jag, jag tänker mig att Du, du tittar ju säkert på en massa bolag under ett ja. år. Ja. Och det går nog lite fortare att göra den där första screeningen genom att läsa analyser än att läsa alla årsredovisningar. Och Sen när du ser någonting som du tycker är spännande så väljer du att fördjupa dig och ta reda mer, mer om bolaget. Lite så. Så Man får liksom lära sig att läsa lite mellan raderna. Det är skönt när någon annan lyfter både för och nackdelar, men man får aldrig tro att det är en fullständig Nä. bild. Det är väl det som egentligen är ganska bra med sig ja, med sig. Det är en person som ja. har skrivit. Det är, ja. det är liksom, om man tänker så, då, då, då kan man veta att alla människor har sina styrkor och svagheter. och En ja. del är duktiga på att analysera siffrorna och andra på att göra förut, vet jag, bedöma den framtida marknaden och tillväxt. och sådär. Så äh. men, men Varför kommer bolagen till er och vill köpa en uppdragsanalys? Varför, varför vill man beställa men, det? Varför man kommer till oss och inte ja. andra? Nej, jag bara tänker i allmänhet, varför vill man ha en uppdragsanalys? Varför, ja. Vad spelar det för ja, roll för ja, okay. small cap-noterade ja. ja, bolag? Många alltså vi har, vi har över 900 noterade bolag i Sverige. Ja. Eh, och, och Alla de där bolagen konkurrerar om uppmärksamheten för att man vill ha investerare, man vill ha omsättning i aktien. Man kanske står inför att göra en kapitalanskaffningsprocess. och så vidare och Då vill man ju eh, att man ska vara synlig lite grann. Eh, och Det är ofta ett skäl till varför man närmar sig oss. att Man har ett problem med omsättningen, det är inte en tillräckligt likvid aktie. så att säga, Eller att man står inför en kapitalanskaffningsprocess. Just det. Så egentligen för att upplysa marknaden om att man existerar. Och förhoppningen då kan det leda till På samma sätt som ja. man kommer till oss för att vara med på ett event eller man kommer till till oss för att kunna använda våra räckvindskanaler med ett annonserbjudande alltså där man synliggör en kommande nyemission. Det här är ett annat, mer, ska jag säga, mer avancerat sätt att synliggöra bolaget och få människor att bli intresserade av bolaget. Ja. På tal om Event det är ju också ryggraden i hela aktiespararna. Alla lokalavdelningar runt om i landet. Ja. Där är ju alla de ideella eldsjälar som är mångt och mycket mångt aktiespararna. Alltså alla de lokalavdelningsansvariga som förmodligen på din ort nu när du lyssnar på det här, bedriver eventverksamhet. Sen ju ni det Kanske inte också. just nu då med, med besöksbegränsningarna och sådär på fysiska möten. Men, men vi har gjort mycket i den lokala verksamheten för att digitalisera den också. och erbjuder digitala event som lokalavdelningen bjuder in till. Men, men ja, du har ju rätt att generellt sett så är ju det en jättestor del av vår verksamhet. Vi har 117 lokalavdelningar som tillsammans ordnar tusen möten per år eh, runt om i landet. Och Många av de mötena är ju att man bjuder in eh, någon föreläsare som kommer från ett enskilt bolag som är noterat eller någon person som kan tillföra någonting som ger oss ett ökat kunskap om hur marknaden fungerar eller hur man värderar bolag eller vad det nu kan vara. För ja. Men det har varit tufft ett år som detta då, med fysiska event, tänker jag. Ja, alltså det är klart att eh, om event är en viktig del för oss och helt plötsligt så har du en eh, pandemi och en begränsning i hur många som får samlas i en enskild lokal. Då då ställer det krav på lite omställning. Och jag tycker Vi har hanterat den bra, men vi, vi har ju också centrala event som är helt digitala. idag men ja. Lokalavdelningarnas totala eventutbud har minskat men de genomför digitala event fortsättningsvis också. Just det. Och 117 lokalavdelningar, och då är det ju liksom 117 orter ja. runt om i, i landet. Ja. Det är rätt häftigt. Det är inte många som har. Nej det. är det verkligen inte. Jag tänker avslutningsvis Joakim, varför ska man vara medlem i Aktiespararna? För det kostar ju en liten slant. Mm. Vad är det som motiverar som gör att man ska vara med i Aktiespararna? Det är bra att du säger en liten slant, för det är ju precis vad det är. Ja. Med tanke på allt man får. Nej, men vi, vi har ju gjort om hela vårt erbjudande när det gäller medlemskap så att du kan bli startmedlem hos oss för 29 kronor och då får du verkligen en grundutbildning. Den är i princip till för dig som tidigare har haft pengarna stående på ett bankkonto eller kanske köpt en fond där vi hjälper dig igång dig att förstå hur man sätter ihop sin första aktieportfölj. Sen har vi ett basmedlemskap som är mer digitalt. Där får du inte vårt medlemsmagasin i brevlådan, utan du får läsa den i vår app. istället. 49 kronor per månad. Och Sen så har du vårt premiumerbjudande för 99 kronor. och Det är ju till för dem som verkligen vill göra analyserna själva, vill hålla sig uppdaterad om allt som händer, både makro och enskilda bolag och få redskap, verktyg, utbildningar som är på lite mer avancerad nivå. Så det finns många goda skäl att bli medlem, men man måste bara välja om man ska vara startmedlem eller ja. basmedlem eller premiummedlem. Ja, snyggt! Och det, och det är inte svårare än så? Nej, det är bara att besöka hemsidan ja. och, och ta ställning till vilket medlemskap som passar dig bäst. Snyggt. Då fick vi in lite reklam på slutet. Bra, bra försäljning, Joakim. Du, stort tack för att du kunde komma hit och gästa Sparpodden. Tack för att jag fick komma. Och tack till er som har lyssnat. Ni vet att Vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!